Lektion 1. Utforska bibliska traditioner. Har du läst Matteus 26:41? Det är ganska djupsinnigt. Ja, det är det. Versen talar om att vara vaksam och bedjande. Precis. Det betonar vikten av vaksamhet i våra andliga liv. Jag tycker det är fascinerande hur sådana läror har format traditioner. Ja, visst. Vissa traditioner, som till exempel att skura, kan ha rötter i dessa texter. Det är intressant. Hur blev det en del av traditionen? Det verkar som att budskapet om att vara vaksam ledde till olika ritualer över tid. Ja. Människor försöker ofta förverkliga lärorna i sina dagliga liv. Har du stött på några specifika traditioner som härrör från den här texten? Det har jag. Vissa samfund håller bönevakor för att reflektera över versens betydelse. Det är ett vackert sätt att hedra budskapet. Det är det verkligen. Det skapar en känsla av gemenskap och ett gemensamt syfte. Jag uppskattar hur gamla texter fortsätter att påverka moderna seder. Ja. De erbjuder tidlös visdom som resonerar med många. Så, tycker du att vi borde införliva sådana läror i våra egna liv? Absolut. Regelbunden reflektion kan stärka vår personliga utveckling. Jag håller med. Det kan också stärka våra band med andra. Ja, verkligen. Att dela insikter från dessa texter kan väcka meningsfulla samtal. Låt oss göra en plan för att utforska fler passager tillsammans. Lektion 2. Rasernas klyfta. Kommer vi alla att enas eller splittras? Rasskillnaderna har varit Amerikas utmaning så länge. Det är en djupgående fråga. Raspenningarnas historia är komplex och smärtsam. Ja, det är det. Men jag tror att det finns hopp om enighet om vi arbetar tillsammans. Jag håller med. Dialog är avgörande för att överbrygga klyftor. Hur tror du att vi kan uppmuntra till mer öppna samtal om etnicitet? Vi måste skapa trygga utrymmen där människor känner sig bekväma med att dela sina erfarenheter. Det är en jättebra idé. Att lyssna är lika viktigt som att tala. Precis. Att förstå olika perspektiv kan främja empati. Har du sett några framgångsrika initiativ som syftar till att främja enighet? Ja, samhällsevenemang som firar mångfald kan vara mycket effektiva. Jag har märkt att kulturfestivaler ofta för människor samman. Det gör det. Mat, musik och konst kan skapa kopplingar mellan olika grupper. Hur är det med utbildningsprogram? Har de en roll i detta? Absolut. Att undervisa i historia på ett ärligt sätt kan hjälpa människor att förstå orsakerna till klyftan. Det är viktigt att erkänna det förflutna samtidigt som man arbetar för en bättre framtid. Ja. Utbildning kan ge individer möjlighet att utmana stereotyper. Så, vad kan vi personligen göra för att bidra till denna sak? Vi kan börja med att utbilda oss själva och diskutera dessa ämnen med vänner. Det låter som en plan.
Varje samtal kan skapa ringar på vattnet av förändring. Ja, verkligen. Tillsammans kan vi bygga ett mer inkluderande samhälle. Jag tror att förändring är möjlig om vi fortsätter att vara engagerade i resan. Lektion 3. Sport och nationell identitet. Den professionella idrottens dominans kan ibland kännas som ett hot mot Kanadas självständighet. Jag förstår vad du menar. Idrott är en så viktig del av vår nationella kultur. Precis. Hockey, till exempel, är en enorm del av vår identitet. Ja. Ändå kan fokus på professionella ligor överskugga lokala lag och gräsrotsidrott. Det är en viktig poäng. Idrott i samhället främjar enighet och stolthet. Just det. De för människor samman och hyllar våra olika kulturer. Tror du att professionell idrott kan samexistera med lokala traditioner? Jag tror att de kan, men det kräver balans. Vi får inte glömma våra rötter. Absolut. Att hylla våra lokala idrottare är avgörande för att upprätthålla den kontakten. Och vi bör stödja initiativ som främjar ungdomsidrottsprogram. Ja. Att investera i ungdomsutveckling kan stärka vår nationella identitet. Har du någonsin deltagit i lokala sporter? Jag spelade i en fotbollsliga i flera år. Det var jättekul. Det låter kul. Jag brukade spela basket med vänner. Idrott i samhället skapar minnen och vänskaper som är långvariga. Ja. De erfarenheterna formar vår förståelse av lagarbete och uthållighet. Så, hur kan vi förespråka en balans mellan professionell och lokal idrott? Vi skulle kunna organisera evenemang som lyfter fram lokala talanger och firar deras prestationer. Det är en lysande idé. Att visa upp lokala idrottare kan inspirera andra. Precis. Det förstärker vikten av sport på alla nivåer. Jag är entusiastisk över potentialen för tillväxt inom vår idrottskultur. Lektion 4. Personlig utveckling och vänskap. Jag har förändrats. Jag har blivit mindre blyg under det senaste året. Det är underbart att höra. Vad tror du bidrog till den förändringen? Jag tror att jag har lärt mig att det handlar om att vara öppen och tillgänglig för att få vänner. Absolut. Det krävs mod att kliva ur sin komfortzon. Ja. Jag började gå på fler sociala evenemang, och det gjorde skillnad. Det är en bra strategi. Att träffa nya människor kan kännas skrämmande till en början. Det var det, men jag tyckte att de flesta människor är vänliga och välkomnande. Precis. Ofta söker vi alla bara kontakt. Har du haft några liknande erfarenheter av att få nya vänner? Absolut. Jag brukade vara ganska reserverad, men jag har lärt mig att delta i samtal. Vad förändrades för dig? Jag insåg att alla uppskattar ett genuint leende och en vänlig attityd. Det är så sant. Positivitet kan vara smittsamt. Ja. Jag har också börjat gå med i klubbar som intresserar mig.
Det är ett fantastiskt sätt att träffa likasinnade. Det är det verkligen. Gemensamma intressen ger en omedelbar kontakt. Så, vilka råd skulle du ge till någon som kämpar med blyghet? Jag skulle säga att börja i liten skala. Börja med enkla hälsningar och bygg vidare därifrån. Det låter lättillgängligt. Varje litet steg kan leda till större självförtroende. Precis. Självförtroendet växer med varje interaktion. Jag är glad att vi kan dela våra resor tillsammans. Lektion 5. Planera ett europeiskt äventyr. Jag har alltid drömt om att utforska Europa. Har du några tips om hur man planerar en sådan resa? Absolut. Först bör du bestämma vilka länder du vill besöka. Det låter rimligt. Det finns så många fantastiska platser att välja mellan. Ja. Fundera över vad som intresserar dig mest. Historia, konst, mat eller natur. Jag älskar historia och mat. Det begränsar det lite. Fantastiska val. Länder som Italien och Frankrike erbjuder rik historia och otrolig mat. Jag håller med. Jag har alltid velat prova autentisk italiensk pasta. Du måste. Tänk också på hur länge du planerar att stanna på varje plats. Jag skulle gärna vilja tillbringa minst några dagar i varje stad. Det låter perfekt. Det låter dig utforska utan att känna dig stressad. Borde jag också undersöka transportalternativ mellan länder? Ja. Tåg är ett fantastiskt sätt att resa runt i Europa. Jag har hört att tågsystemet är effektivt och naturskönt. Det är det verkligen. Dessutom kan du njuta av vackra vyer längs vägen. Hur är det med boende? Några rekommendationer. Jag föreslår att boka en blandning av hotell och lokala vandrarhem för en unik upplevelse. Det är en bra idé. Jag skulle vilja träffa nya människor under mina resor. Precis. Vandrarhem har ofta en livlig atmosfär. Borde jag också lära mig några grundläggande fraser på varje språk? Ja. Lite ansträngning gör stor skillnad för att få kontakt med lokalbefolkningen. Jag ska öva på mina hälsningar och artiga uttryck. Perfekt. Det visar respekt och kan förbättra din upplevelse. Jag blir exalterad bara av tanken på den här resan. Lektion 6. Utforska kulinariska äventyr. Jag kan knappt vänta med att prova fler rätter under vår resa. Jag med. Jag har hört att deras gatumat är helt fantastisk. Ja. Gatumat visar ofta upp det bästa av lokala smaker. Precis. Vad är du mest sugen på att prova? Jag är ivrig att prova de berömda tacosen. Jag har hört att de är helt fantastiska. Tacos låter jättegott. Jag ser också fram emot att prova de lokala bakverken. Bakverk. Nu har du min uppmärksamhet. Vilken sorts bakverk tänker du på? Jag hörde talas om en söt godsak som heter churros. De ska vara utsökta.
Churros är fantastiska. Krispiga på utsidan och mjuka inuti. Ja. Och de serveras ofta med chokladsås att doppa i. Det låter himmelskt. Vi måste hitta den bästa churroförsäljaren. Definitivt. Jag ska göra lite research för att hitta lokala favoriter. Hur är det med drycker? Några speciella drycker du vill prova? Jag kan inte vänta med att prova färska fruktjuicer. De är ofta så uppfriskande. Ja. Jag älskar hur livfulla och smakrika de är. Och hur är det med att prova lokalt kaffe? Jag har hört fantastiska saker. Jag håller med. Kaffekultur kan vara så rik och mångsidig. Det låter som att vår resa kommer att bli ett kulinariskt äventyr. Absolut. Varje måltid blir en ny upplevelse. Jag blir uppspelt bara av tanken. Jag med. Låt oss se till att dokumentera vår matresa. Lektion 7. Hantera skolarbetet. Vad händer om jag inte kan hålla jämna steg med skolarbetet? Ta det bara en dag i taget och be om hjälp när du behöver det. Det låter rimligt, men ibland känns det överväldigande. Jag förstår. Många elever känner så någon gång. Hur hanterar du din arbetsbelastning? Jag prioriterar mina uppgifter och delar upp dem i mindre steg. Det är en smart strategi. Det gör att saker och ting känns mer hanterbara. Ja. Jag har också en kalender för att hålla koll på deadlines och uppgifter. Det borde jag prova. Jag glömmer ofta förfallodatum. En planerare kan hjälpa dig att hålla dig organiserad och minska stress. Tänk om jag fortfarande känner mig vilsen trots mina ansträngningar. Det är viktigt att söka hjälp. Lärare och klasskamrater kan ge stöd. Det är sant. Jag tvekar ibland att ställa frågor. Många elever känner likadant, men att ställa frågor är avgörande för att förstå. Det ska jag komma ihåg. Hur hanterar du studiepass? Jag studerar i grupp när jag kan. Det gör lärandet roligare. Det låter kul. Att dela idéer kan öka förståelsen. Precis. Vi kan motivera och uppmuntra varandra. Så, vad är ditt råd för att hålla fokus under studietiden? Jag föreslår att man sätter upp specifika mål för varje session och tar pauser. Det låter bra. Korta pauser kan ladda om ditt sinne. Ja. Det förebygger utbrändhet och gör lärandet roligt. Tack för tipsen. Jag känner mig mer säker på att hantera mitt skolarbete. Lektion 8. Att göra planer. Har du ett datum och en plats i åtanke för evenemanget? Jag tänkte på nästa lördag på Kulturhuset. Det låter lovande. Jag ska kolla mitt schema och meddela dig. Perfekt. Jag hoppas att du klarar det. Det ska bli jättekul. Jag skulle inte missa det.
Vilka aktiviteter har du planerat? Vi kommer att ha lekar, musik och lite god mat. Det låter som en fantastisk kombination. Behöver du hjälp med något? Ja. Jag skulle behöva lite hjälp med att sätta upp dekorationerna. Jag hjälper gärna till med det. Jag har en fallenhet för att sätta ihop saker. Det är underbart. Jag uppskattar ditt stöd. Borde vi också överväga att bjuda in fler? Absolut. Ju fler, desto roligare. Jag skickar ut inbjudningar. Bra idé. Har du en lista över personer du vill bjuda in? Ja, jag har några vänner i åtanke. Borde vi också kontakta några lokala grupper? Det är ett utmärkt förslag. Det kan öka spänningen ytterligare. Jag kan hjälpa till med det också. Berätta bara vad du behöver. Tack. Jag ser fram emot att göra detta evenemang minnesvärt. Jag med. Det är alltid trevligt att sammanföra människor. Ja. Och jag tror att det kommer att stärka vår gemenskap. Absolut. Låt oss slutföra detaljerna snart. Lektion 9. Att göra planer. Jag ska träffa en vän på lunch senare. Spännande. Det låter trevligt. Vart ska du? Vi provar den där nya italienska restaurangen i stan. Jag har hört mycket gott om det stället. Vad planerar du att beställa? Jag funderar på tryffelpastan. Den låter utsökt. Det låter verkligen frestande. Jag älskar tryffel. De ger en så fyllig smak. Ja. Jag är också nyfiken på deras dessertmeny. Du borde definitivt spara plats till efterrätt. Det ska jag. Jag har hört att deras tiramisu är exceptionell. Tiramisu är en klassiker. Det är det perfekta sättet att avsluta en måltid. Håller med. Har du några lunchplaner idag? Det gör jag. Jag ska träffa ett par vänner på ett café i närheten. Det låter härligt. Vad ska du äta? Jag tror jag ska prova deras quinoa-sallad. Den ska vara väldigt fräsch. Quinoa-sallad låter nyttigt. Du väljer alltid de näringsrika alternativen. Jag försöker. Men jag kanske smyger in ett bakverk efteråt. Det är andan. Balans är nyckeln. Ja. Att njuta av något gott är också viktigt. Ha en trevlig dag. Jag hoppas att du får en underbar lunch. Lektion 10. Bygga upp självförtroende. Jag tror att obehag är något många människor upplever. Absolut. Självförtroende kommer ofta med övning. Ja. Det är intressant hur vi kan lära oss att navigera i sociala situationer. Att börja i liten skala är ett bra sätt att bygga upp det. Precis.
Vad föreslår du för någon som känner sig obekväm i sociala sammanhang? De kunde börja med att inleda korta samtal med främlingar. Det är en lysande idé. Enkla hälsningar kan leda till mer meningsfulla interaktioner. Ja. Med tiden kommer de att bli bekvämare. Har du någonsin upplevt ett särskilt pinsamt ögonblick? Många gånger. Jag presenterade mig en gång för någon 2 gånger på samma fest. Det är rätt komiskt. Hur hanterade du det? Jag skrattade bort det och sa, jag måste verkligen vilja vara vänner. Det är ett bra svar. Humor kan underlätta obekväma situationer. Ja. Det hjälper alla att känna sig mer avslappnade. Så, vilka andra tips har du för att bygga upp självförtroendet? Att öva positivt självprat kan vara mycket effektivt. Jag håller med. Att uppmuntra sig själv är avgörande för tillväxt. Dessutom kan små mål leda till större framsteg. Ja. Att fira de små segrarna kan stärka självkänslan. Och att omge sig med stödjande vänner gör skillnad. Absolut. Ett bra stödsystem hjälper oss att känna oss tryggare. Så, ska vi prova nya sociala aktiviteter tillsammans? Det låter som en fantastisk plan. Vi kan stötta varandra. Ja. Tillsammans kan vi övervinna vår sociala obekvämhet. Jag är exalterad över den här resan. Låt oss bygga upp vårt självförtroende steg för steg. Lektion 11. Att ta hand om din julgran. Riktiga tallar luktar gott, eller hur? Ja, det gör det. Men man måste vara försiktig så att de inte torkar ut och antänder en eld. Absolut. Att hålla ett träd hydrerat är viktigt under julhelgen. I år har vi en särskilt vacker gran hemma. Det låter fint. Vilken sorts tall valde du? Vi valde en frasergran. Den har en så underbar doft. Bra val. Jag har hört att de håller sina nålar bra. Ja. De är kända för sin hållbarhet, vilket är perfekt för helgerna. Hur ofta vattnar du ditt träd? Jag vattnar den varje dag för att den ska hålla sig fräsch. Det är en bra rutin. Jag glömde en gång att vattna ett träd, och det torkade snabbt. Åh nej. Tappade den sina nålar? Ja, och det blev en brandfara också. Jag lärde mig min läxa. Brandsäkerhet är så viktigt under den här tiden på året. Absolut. Vi borde också kontrollera lamporna för att se om det finns några slitna sladdar. Ja. Säkerhet först. Hur brukar du dekorera din gran? Jag gillar att använda en blandning av prydnadsföremål, inklusive handgjorda sådana från barndomen. Det låter charmigt. Handgjorda ornament ger en personlig touch. Det gör det. Hur är det med dig? Har du någon favoritdekoration?
Jag älskar de blinkande ljusen. De skapar en så varm stämning. Jag håller med. Ljusen väcker verkligen trädet till liv. Jag kan knappt vänta på att se våra träd prydda och lysa. Det kommer sannoliken att bli en vacker syn. Låt oss njuta av säsongen säkert och med glädje. Lektion 12. Att omfamna tillväxt. Livet är en riktig resa, eller hur? Precis. Genom allt detta lär vi oss och blir starkare. Ja. Varje utmaning lär oss något värdefullt. Jag har mött många motgångar, men jag hittar alltid en ljusglimt. Det är ett fantastiskt perspektiv. Vilken läxa har du lärt dig nyligen? Jag lärde mig vikten av tålamod. Bra saker tar tid. Det är en värdefull läxa. Jag glömmer ofta att ha tålamod med mig själv. Det är lätt att stressa fram saker i vår snabba värld. Ja. Jag har lärt mig att ett steg tillbaka kan ge klarhet. Absolut. Att reflektera över erfarenheter hjälper oss att växa. Har du någonsin upplevt ett ögonblick som förändrade din syn på livet? Ja. Jag var volontär på ett härbärge en gång, och det öppnade mina ögon. Det låter effektfullt. Vad tog du med dig från den upplevelsen? Jag insåg hur lyckligt lottad jag är och vikten av att ge tillbaka. Det är en vacker lärdom. Att hjälpa andra berikar våra egna liv. Precis. Det skapar en känsla av gemenskap och sammanhållning. Så, hur fortsätter du att främja din personliga utveckling? Jag läser böcker och söker nya upplevelser för att utmana mig själv. Det är ett bra tillvägagångssätt. Lärande är en livslång resa. Ja. Jag anser att vi bör omfamna förändring och förbli öppna för nya saker. Jag håller helt med. Varje upplevelse formar oss på något sätt. Låt oss lova att fortsätta växa tillsammans genom våra erfarenheter. Absolut. Att stötta varandra gör resan ännu mer givande. Lektion 13. Reseförberedelser. Vid oväntade förseningar är det klokt att ha en reservplan. Det är en bra idé. Vad sägs om att boka boende i förväg? Ja. Att boka hotell i förväg kan spara mycket stress. Precis. Det säkerställer också att du har någonstans att bo, oavsett vad som händer. Har du någonsin hamnat i en situation där du behövde ändra dina planer i sista minuten? Ja. En gång var mitt flyg försenat och jag var tvungen att hitta ett hotell snabbt. Det måste ha varit stressigt. Vad gjorde du? Jag använde en reseapp för att hitta ett hotell i närheten med lediga rum. Det är ett smart drag. Tekniken kan vara till stor hjälp i sådana stunder. Det är det verkligen. Jag skulle rekommendera att ladda ner sådana appar innan du reser. Bra förslag. Jag ska se till att ha några på min telefon. Överväg också att kontrollera avbokningsreglerna när du bokar.
Det är viktigt. Flexibla policyer kan göra stor skillnad. Ja. Man vet aldrig när planerna kan ändras. Så, borde vi skapa en checklista för vår kommande resa. Absolut. En checklista kan hjälpa oss att hålla oss organiserade och förberedda. Jag kommer att lägga till saker som boende, transport och viktiga dokument. Perfekt. Låt oss även inkludera nödkontakter och viktiga nummer. Det är en jättebra idé. Det ger sinnesro när man reser. Ja. Att vara förberedd gör att vi kan fokusera på att njuta av resan. Jag är exalterad över vår resa och alla äventyr som väntar. Lektion 14. Rikedom och ansvar. I ett så välsignat samhälle som vårt är det anmärkningsvärt att tänka på våra resurser. Ja, sannoliken. Vi lever i den mest välbärgade demokratin i världshistorien. Det är häpnadsväckande att vi kan spendera biljoner på olika initiativ. Ja, men det väcker frågor om hur vi fördelar dessa resurser. Absolut. Ska vi prioritera utbildning, sjukvård eller infrastruktur? Alla är viktiga, men jag anser att utbildning bör komma först. Jag håller med. Att investera i utbildning lägger grunden för en bättre framtid. Dessutom kan utbildade medborgare bidra mer effektivt till samhället. Det är helt sant. Vad tycker du om förmögenhetsklyftan i vårt land? Det är oroande. Med så mycket rikedom är det sorgligt att se ojämlikheten bestå. Ja. Vi måste hitta sätt att se till att välstånd når alla. Kanske borde vi fokusera på sociala program som lyfter de missgynnade. Det är en jättebra idé. Program som ger stöd kan göra skillnad. Och vi bör uppmuntra filantropi bland de rika. Absolut. De som har råd har ett ansvar att hjälpa andra. Det handlar om att skapa ett mer rättvist samhälle för kommande generationer. Så, hur kan vi förespråka dessa förändringar? Vi kan börja med att öka medvetenheten och delta i diskussioner i samhället. Ja. Varje samtal kan inspirera till handling och framsteg. Tillsammans kan vi bidra till ett mer rättvist samhälle. Jag hoppas att vi med engagemang kan göra en positiv skillnad. Lektion 15. Uppgradering av elektronik. Låt oss uppgradera vår elektronik idag. Håller med. Dessa framsteg är imponerande. Jag är särskilt exalterad över de nya smartphones. De har otroliga funktioner. Ja. Kamerakvaliteten är enastående. Jag älskar hur de fångar detaljer. Precis. Jag kan inte fatta hur många objektiv de har nu. Det är som att bära en professionell kamera i fickan. Har du sett de senaste surfplattorna? De är så mångsidiga. Ja. Vissa kan till och med fungera som bärbara datorer. Det är anmärkningsvärt.
Jag älskar idén att ha allt i en enda enhet. Det gör det mycket enklare att arbeta på språng. Vad planerar du att uppgradera? Jag funderar på att köpa en ny bärbar dator. Min börjar bli ganska långsam. Det är ett klokt val. En snabbare bärbar dator kan förbättra produktiviteten. Funderar du på att uppgradera något? Jag kanske skulle kolla på en smartklocka. De verkar ganska användbara. Smartklockor är fantastiska. De hjälper till att spåra träning och få aviseringar. Ja. Dessutom ser de snygga ut också. Borde vi kolla in tillbehörsavdelningen också? Absolut. Jag behöver ett nytt skal till min telefon. Och jag vill se om de har några coola hörlurar. Bra idé. Hörlurar av god kvalitet kan förbättra lyssningsupplevelsen. Låt oss utforska och se vilka erbjudanden de har idag. Lektion 16. Att ta steg mot tillväxt. Det är normalt att känna sig överväldigad ibland, eller hur? Ja, det är det definitivt. Många människor upplever liknande känslor. Jag känner mig ofta osäker på hur jag ska gå vidare. Det är helt förståeligt. Det är viktigt att ta det ett steg i taget. Precis. Att dela upp saker i mindre uppgifter kan göra det mer hanterbara. Ja. Jag har lärt mig att små mål kan leda till betydande framsteg. Vilka metoder använder du för att hålla fokus på de där små målen? Jag för dagbok för att följa mina framsteg och reflektera över mina känslor. Det låter som en jättebra idé. Att skriva kan vara väldigt terapeutiskt. Det är det verkligen. Det hjälper mig att klargöra mina tankar och känslor. Det borde jag prova. Ibland känns det som att mitt huvud är fullt av bekymmer. Att skriva dagbok kan ge en känsla av lättnad och struktur. Har du någonsin hamnat i en situation där du var tvungen att ta saker långsamt? Ja. När jag började ett nytt jobb kände jag mig överväldigad till en början. Hur klarade du det? Jag påminde mig själv om att lära mig gradvis och ställa frågor när det behövdes. Det är ett klokt tillvägagångssätt. Att söka hjälp kan lindra pressen. Ja. Det är viktigt att komma ihåg att alla lär sig i sin egen takt. Så sant. Jag ska ha det i åtanke när jag tar mig an mina utmaningar. Tillsammans kan vi stötta varandra i att ta de stegen. Absolut. Att ha en vän som delar resan gör stor skillnad. Lektion 17. Att välja det perfekta B&BT. När det gäller bed and breakfast föredrar jag något med rustik charm. Jag håller helt med. En mysig atmosfär gör hela skillnaden. Ja. Jag älskar idén att bo på ett ställe med träbjälkar och vintageinredning. Det låter härligt. Natursköna vyer är också ett måste för mig. Absolut. Att vakna upp till vackra landskap är så uppfriskande. Har du sett några B&B som fångar din uppmärksamhet?
Jag hittade den med utsikt över en pittoresk sjö. Den ser fantastisk ut. Det låter perfekt. Jag kan tänka mig att smutta på kaffe på verandan. Ja. Att koppla av i vattnet skulle vara så fridfullt. Hur är det med frukostalternativen? De är också viktiga. Jag hoppas att de serverar hembakade bakverk. Nybakade varor är en njutning. Ja. Och det vore trevligt med lokalt producerade ingredienser. Det bidrar till charmen. Att stödja lokala bönder är alltid en bra idé. Så, borde vi leta efter recensioner för att få hjälp med att bestämma oss? Absolut. Att läsa andras erfarenheter kan vägleda oss till det bästa valet. Jag ska hjälpa till med det. Låt oss hitta en plats som uppfyller våra önskemål. Tillsammans hittar vi det perfekta rustika B&BT för vår semester.